Ja, gott folk. Nu är de sista 9 banorna klara. I alla fall banorna är klara. Det som återstår är att de ska hit och fixa fallskydd på vissa ställen innan vi kan öppna anläggningen för allmänheten. Men jag tänkte jag kan göra en genomgång på hur det blev. När man har spelat klart bana 9, då går man över cykelvägen här, över hit. Och här har vi ett vackert, 2 vackra fontäner. Och även ljud på den här sidan nu. Alla ljuspollare, 12 stycken på den här sidan, är installerade. Och 4 högtalare. Det här blir då bana 10. Och här har vi bana 11. Med lite inspiration ifrån Linköping. Lite högre backe upp dock än Linköping. Och så väljer man rannan för att få den direkt. Eller är man lite feg så går man, spelar man runt. Men det kan jag säga att det är inte lätt att få i den dammvägen. Så att ska man ha spik, då får man gå i rannan. Och här har vi ena pergonan. Där ska det stå en bänk under den sen. Här har vi bana 12. Här har vi bana 13. Vilken tur då att det finns en bra manuell fiskbok här i butiken. Här kan vi sätta fisk både på minst och... Bana 14. Här är tanken från därifrån och hela vägen här och runt hela längs kanten här ska vi spärra av med hamparep så att inte folk går upp på bergshällen här, och gör de det så blir det på egen risk, för att det är lite höjder här då. Skulle man ramla ner här, då slår man sig rätt rejält. Ja, här har vi då bana 15. Och här har vi då nästa pergola. Här har vi bana 16. Och det här är samma här. Här ska vi installera ett nät med hamparep. Eller hamparep med nät emellan 2 rep. Och den ska installeras här. Och sen kommer det även vara rep över här. Och så kommer det fortsätta bort dit. Innebär att du ska inte kunna ta dig igenom här fram mot det här stupet som är ett fall på lite över 1 meter.
vi nästa fontän och damm. Den dammen pumpas upp till där börjar den. Och så går vattnet ner till den dammen. Och så ska jag visa er nästa sen. Den dammen som är där nere pumpas upp till under den här bron här. Och sen åker den ner igen till den dammen där nere. Så det är två helt skilda system. Det ska ju se ut som att det är ett och samma system, är ju tanken här då. Men det är två skilda pumpar. Som en pumpar upp dit och den andra pumpar upp därifrån till dit. Ja, vi börjar om här då, så ni får se den här banan också. Här har vi bana 17. Hela grinen drar lite höger. Innebär att man kan hamna i vattnet här. Och här har vi då sista banan, bana 18. Där vi helt plötsligt har fyra bunkrar. Det bästa spelet för dagsläget är att köra den genom bunkern här och upp mot hålet. Tanken är att man skulle egentligen spela den förbi här, baknacke och sen i. Men som det är nu så rullar den inte tillräckligt bra för att få bollen att rulla ända bort dit. Vi får se sen när mattan har satt sig och plattas till, så kanske det blir så pass snabbt som man kan spela det här spelet. Men just nu funkar inte det. Men jag kan säga att den här banan är absolut den svåraste på hela anläggningen. Så här kan man ett lite sämre slag så hamnar man i någon av bunkrarna helt enkelt. Ja, snart, jag tänker er om en vecka eller max två, så kan vi faktiskt öppna upp den här anläggningen för våran allmänhet och även för er som vill komma från övriga Sverige hit och spela på våran fina nya äventyrsgolfbana. Ja, tack för den här gången. Hej hej!